För ingen så flagga. Är du här? Och var det ingen som har flagga? Hej, hej. Kom med. Är det så här? Jag kommer bli ut på där. Han är på nästa stang. Vart är för mig? Han är på nästa stang. Han är fattig. Vi är fyra stycken på det. Vi kanske bara... Det är flagga på baken. Nice. Han dör. Come off great. Nice.